Rasmus, I vinder 2-1 over Lyngby i dag i reserveligaen. Hvordan oplevede du kampen? Jeg tycker vi har en god första halvlek där vi faktiskt är mycket, mycket bättre. Enda gången de skapar något så är det på vårt misstag en gång i slutet där som jag spelar bort en boll. Men jag tycker att vi dominerar första halvlek och borde kanske leda med mer än 1-0 efter den första halvlek. Och andra halvlek startar vi bra. Får en 2-0-ledning och sen bjuder vi in dem med 2-1 och så blir det lite jobbigt sista 20, men det är starkt att vinna. Vad kan man bruka det till att få en sejr i sådan en reservkamp? Nej, men det är det handlar om, att vinna. Det är det absolut viktigaste. Jag går hellre ut här och vinner med 2-1 och gör en sådär kamp och än att gå ut och göra en bra kamp och förlora. Så det är speciellt när du spelar i en sån här klubb också som Brumby, så är det alltid det som gäller att vinna i vad vi än ställer upp i. Så det kan vi verkligen ta med oss och känslan. Du spelar också själv en god kamp idag. Hvordan ser du din egen insats? Ja, jag syns det var en god kamp. Jag syns jag har gjort det bättre och bättre nu efter skadan och två misstag som grämer mig lite under kampen, men jag tycker ändå att jag gör en bra kamp, en fullt godkänd kamp. Ja, du har fått en del kamp i benene her efter du er kommet tilbage fra skaden. Hvordan føler du sådan, hvor langt er du i at bygge formen op? Nej, men jeg kender mig en god fysisk form. Jeg har lidt mere kvar at ge, tycker jag. Jeg har ikke gjort de her rigtige fullträffarna i matcher, som er liksom 5-5 endnu, kender jeg. Och jag kan skruva upp lite till, känner jag, och jobba för det varje dag. Och det här är ett bra tillfälle när man spelar i reservlagskamp. Så det är ett bra tillfälle att finna den här formen, så vi är tätt på. Hvordan ser du i förhåll till spelestilen? Är du faller gott in där? Ja, det var faktiskt väldigt annorlunda till en start. Från var jag kommer ifrån, med ett aggressivt försvarsspel här. Mycket mer aggressivt än vad jag spelat innan. Och det tycker jag har funnit mig till ro med. Och det fylls mycket bättre nu. Och att jag har kommit in gott i det. Ja, det ser ut att passa rätt gott, ja. Den aggressiva... Ja, men det känner jag också att det gör. Och så... Nej, det är skönt att man har kommit in i det mer än... Men vad jag var från början och när det var helt nytt för mig, så det känns gott. Så vi två av dina landsmän där kom på tavlan idag. Vad tänker du om att de två får hål på bilden, så att säga, idag? Ja, det var kul. Simon vet vi, han gör en del mål och det har Karl också gjort. Det var framförallt kul för Karl att få göra mål, sitt första mål i gul och blå. Så det är jag väldigt glad till, och även Simon som gör en fin frispark imorgon. Man kan også sige, at det betød noget for Karl, selvom det var en reservekamp. Ja, selvfølgelig. Det gør det. Jeg er ikke anfaller eller angriper, men jeg forstår alle, at det betyder mycket for angriper og score. Det spiller ingen rolle, om det er på træning eller kamp. Eller når de gør mål, så bliver de glade, og det kan blive et lyft. Så det er klart, at det var bra. Fedt. Sådan. Tak.